Tjena, Viktor på Schmidman här. Idag har vi fortsatt med vår projektbil här på Elmia. Och vi har monterat ett Supersprint sportavgassystem, en JB4 och sportluftfilter. Nu återstår bara att se vad bilen presterar i Bilsport Superstage. Och ni kan läsa allt om projektet i nästa Bilsport som kommer ut senare i vår.